Gud vår Fader, välsigna oss då vi förtvivlat famlar efter dig, då vi är nära att svikta under frestelser och plågor. Hjälp oss att härda ut i bön och låt oss i tro se dig, du osynlige. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Så lyssnar vi till dagens texter och vi börjar hos profeten Jeremia, 12 kapitlet och den första versen. Där lyder de heliga orden så. Rättfärdig är du, Herre, när jag vill gå till rätta med dig. Ändå måste jag tala med dig om dina domslut. Varför lyckas de ogudaktiga så väl? Varför lever alla trolösa så trygga? Du planterar dem och de slår rot. De växer och bär frukt. Nära är du deras mun, men långt borta från deras innersta. Men du, Herre, känner mig. Du ser mig och prövar hur mitt hjärta är mot dig. Vi lyssnar också till episteln från Hebreerbrevet 11:23. I tron hölls Mose efter sin födelse gömd av sina föräldrar i 3 månader. De såg att det var ett vackert barn och lät sig inte skrämmas av kungens påbud. I tron vägrade Mose som vuxen att låta sig kallas faraos dotterson. Han valde att hellre bli illa behandlad tillsammans med Guds folk än att en kort tid leva i syndig njutning. Han räknade Kristi smälek som en större rikedom än Egyptens alla skatter. Ty han hade sin blick riktad på lönen. Genom tron lämnade han Egypten utan att frukta för kungens vrede. Därför att han liksom såg den osynlige härdade han ut. Låt oss tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på 3:e dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma, levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och vi sjunger psalm 74. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus i det 9:e kapitlet och från den 14:e versen. När Jesus med Petrus, Jakob och Johannes kom till de andra lärjungarna såg de mycket folk omkring dem och skriftlärda som diskuterade med dem. Så snart allt folket fick se Jesus blev de mycket häpna och skyndade fram och hälsade honom. Han frågade dem: vad är det ni diskuterar om? En man i skaran svarade honom: mästare, jag har fört till dig min son som har en stum ande. Och vad den än får tag i honom slår den ner honom. Och han tuggar fradga och skär tänder och blir stel. Jag bad dina lärjungar driva ut den, men de kunde inte. Jesus svarade dem: du släkte som inte vill tro. Hur länge måste jag vara hos er? Hur länge ska jag stå ut med er? För honom till mig. Och de kom med honom till Jesus. Så snart anden fick se honom sleten i pojken och han föll till marken och vältrade sig och tuggade fradga. Jesus frågade hans far: hur länge har det varit så med honom? Fadern svarade: sedan han var barn. Ofta kastade anden honom en i elden och en i vattnet för att ta livet av honom. Men om du kan, så förbarma dig över oss och hjälp oss. Jesus sa till honom: om du kan, säger du. Allt förmår den som tror. Genast ropade barnets far: jag tror, hjälp min otro. Jesus såg att ännu mer folk strömmade till. Och han sa strängt till den orena anden: du stum och döva ande, jag befaller dig, far ut ur honom och kom aldrig mer in i honom. Den orena anden skrek och ryckte våldsamt i honom och for ut. Pojken var som livlös och de flesta sa att han var död.
Men Jesus tog honom i handen och reste honom upp och han steg upp. När Jesus hade kommit inomhus och lärjungarna var ensamma med honom frågade de: varför kunde inte vi driva ut honom? Han svarade: detta slag kan endast drivas ut med bön. Sedan gick de därifrån och vandrade genom Galileen. Jesus ville inte att någon skulle få veta det, eftersom han höll på att undervisa sina lärjungar. Han sa: människosonen ska utlämnas i människors händer och de kommer att döda honom. Och efter 3 dagar ska han uppstå. Men de förstod inte vad han sa och vågade inte fråga honom. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Det är en gripande bild vi får målad för oss i dagens evangelium. Det är en far som har stor nöd, för hans son är besatt av en ond ande. Men nu är det ofta så att en människa kommer i regel inte under Satans makt och herradöme på en gång. Det går ofta lite i sänder. Det börjar med en liten otrohet som är Judas, som tog lite ur kassan. Förräderi, det kommer inte som blixt från en klar himmel. Det börjar i liten skala med små synder. Så blir man mer och mer bunden. Och till sist är man fast. Det är som med Simson. Han lekte med synden. Och så trodde han att han alltid kunde komma loss. Han trodde han kunde slita sig lös. Som så många gånger förr. Men så var det inte till sist. Guds ande hade vikit ifrån honom. Och så står det så tragiskt att han visste inte det. Och så sitter människan där på avgrundens rand. Det är så tragiskt. Hon hade ju inte tänkt sig det. Och så kan hon inget göra för att frälsa sig själv. Inte heller Jesu lärjungar kunde frälsa denna pojke. Många har stått på avgrundens rand. Och de har stöttat ner för de vill inte varna sig. Vi kan tänka på Saul, vi kan tänka på Judas. De var kallade till någonting stort. Och så var de ändå förtappade till sist. Men många har också stått på avgrundens rand och låtit sig frälsa. Vi kan tänka på Petrus. Men en sak kunde lärjungarna göra. De kunde föra den här pojken till Jesus. Så har många fått prisa Gud som grep in och räddade mig och gjorde mig till Guds barn i min nöd. Och så hör vi vad Jesus säger till den onda anden: far ut från honom. Och kom aldrig mer igen. Den som är botad av Jesus behöver inte mer vara rädd för den ondes makt. Men det är många gånger så som det skedde den gången. Lärjungarna kommer från en fantastisk upplevelse på förklaringsberget. Petrus och Jakob och Johannes. Och så kommer de ner i det svarta mörkret och möter ondskan så konkret. Det kan vara som en chock. Man har fått uppleva någonting av den himmelska världen. Och så är man tillbaka i denna världen. Så är det här. Men så möter vi det som också är så tragiskt. Nämligen brist på kraft. Jag bad dina lärjungar att driva ut den. Men de kunde inte. Om vi delar den här texten i 2 delar. Så är det den tragiska första delen. Det är brist på kraft. Och det passar sig kanske bäst att de flesta av oss nutidspredikanter när vi har läst texten stilla går bort och sätter oss i skamvrån tills vi lärt lite mer om kristendom. Det är så tragiskt, världens nöd och kyrkans brist, och då tänker jag inte på svenska kyrkan, men Jesu Kristi kyrkans kraftlöshet och världens nöd. Den nöden är stor, den är oändlig. Somliga tycker inte att den här världen är så illa. Jo, kanske till det yttre, materiella, med kriget i Ukraina när det har kommit så nära oss. Men inte annars. Inte den andliga nöden. Det är väl bara för vi är så vana vid den andliga nöden och förfallet. Så gör det inte så stort intryck på oss längre som det borde göra. Det som en missionär beskrev när han kom till Kina. I början var det förfärligt när man var ute och gick och se eländigheten. Sjuka och döende människor liggande i rännstenen överallt. Och mycket annat av samma sort.
Men efter ett tag så blev det så alldagligt så han måste ta sig samman för att kunna se på det med en kristen människas känslor och tankar. Är det så? Ser vi de här som ligger i rännstenen andligt sett sjuka och döende? Men vi tänker inte så mycket på det, för vi är så vana vid det. Vår människosläkt är skapad av Gud och till Gud. Men den är besatt av en legion av onda andar. Som först och främst gör alla blinda så de aldrig öppnar sitt hjärta och sin mun för att tala med Gud. För miljoner av dem har glömt att de har någonting att tala med Gud om. Hatet sliter i dem, högmodet, missundsamhet och tusen andra drifter. För ära, pengar och lustar så bedrar de varandra, hatar varandra, slår ihjäl varandra. Sjukhus, polisstationer, fängelser och arrestlokaler, de är lika nödvändiga i vårt samhälle som mat. Egoismen blommar som aldrig förr. De som har makt och möjlighet skor sig. Vi såg det ju senaste veckan på chefernas löner i FN:s flyktingorganisation UNHCR. Månadslöner på 300-400 000. Hur är det möjligt? Jo, vi ser först och främst på oss själva hur vi ska bli tillfredsställda. Vi ser hur en stor del av folket förgör sig själva och samhället med droger och annat. Så kan vi undra, är inte det moderna babelstornet snart redo att falla? Varför inte Kristi kyrka på 2000 år kunnat stoppa den syndaflod av bäcksvart egoism och gruvligheter som florerar? Varför är det så många omvända människor som får omvända? Världens nöd är kyrkans uppgift, dens väldiga lysande uppgift. Jag bad dina lärjungar driva ut den, men de kunde inte. Vem kan när inte lärjungarna kan? För visst är det så att lärjungarna har medicinen mot världens nöd. De har en allsmäktig herre och ett livgivande evangelium. Varför har inte den här kraften uträttat mer? Lärjungarna kunde inte. Det skarpaste svärd gör inte stor nytta om det läggs i en klen hand. Gud anförtros åt ett skarpt svärd. Men handen är svag och klen. Ja, det är väl det som måste vara det sanna. Och varför är den svag? De gick till Jesus och sa, varför kunde inte vi driva ut honom? Det var för deras otros skull. Hade ni tro som ett senapskorn skulle ni säga att detta berg flyttar sig och ingenting skulle vara omöjligt för er. Men detta slag kan inte drivas ut annat än genom bön och fasta. Svaret som Jesus ger säger två saker. Det ena är för lite tro. Det andra inte utan bön och fasta. Det är Matteus som säger det som tar det lite mer vidlyftigt. Jag är rädd att vi har för lite av de här två sakerna. För lite tro och för lite bön och fasta. Hur kan tron bli stark? Om vi har så ont om tid att umgås med Gud, hur kan en världsövervinnande tro finnas när våra egna små saker är mer intressanta och viktiga än Kristus och själarnas nöd? Tron växer, har någon sagt, när Isak offras. Och Isak, det är inte vår synd, men det är det som i sig själv kan vara gott, men blir till synd när det inte offras när Gud vill det. Men det värsta är kanske att vi mitt i världens nöd och stora uppgifter av maktlöshet. Att vi likväl sörjer så lite och längtar så lite. Vi sover och äter som regel lika gott. Vi köper och säljer och är på ganska gott humör. Medan världens nöd ropar till himlen och människor går evigt förlorade. Så har vi kanske inte så mycket att vara stolta över. Det är stor nåd om vi räddar vår själ. Var en får pröva sig själv. Får se efter det Moria berg där vår Isak ska offras. Och vi ska bli starka i Herren. Det är trist att erkänna att det är vår seglivade otro som stänger dörren för Guds kraft.
Men så har likväl Gud några nådiga ord till oss också i den här texten. Och då kan vi säga med eftertryck att vår Gud lämnar oss inte. Det vore ju rimligt om han reste sig upp och lämnade vår syndiga släkt. Det vore ju rimligt om hans tålamod var slut. Du otroende släkte, hur länge ska jag behöva vara hos er? Passar det inte på oss? Jesus är inte nöjd med oss, men han lämnar oss inte. Han går in i våra hem, han går längs våra gator. Och det får jag säga till den som är besviken över lärjungarna. Det är rimligt att vara besviken över oss. Men gå till Jesus själv och pröva honom. Denne man som fick sån hjälp, vad har han att berätta för oss om vägen till hjälp? En man som försökte få hjälp där han trodde den fanns och blev så besviken. Han började med en liten tro, men nu har han inte mer än ett rop om hjälp i sin nöd. Är det inte likadant med oss? Vårt enda kapital är ofta inte mer än nöd och rop från en besviken själ. Men med denna lilla tro och detta rop står han då framför Jesus. Han är färdig med människorna och nu har han bara Jesus kvar. Men där träffar han en som hör, ansikte till ansikte mot Jesus. Men till början ser det väl rätt så hopplöst ut. För Jesus frågar honom om en sak. Han frågar om han har tro. Ja, det är väl en besvärlig fråga. Har du strävat med den? Och så kan vi få se hur illa det är. Kanske finner vi inget. Då har vi bara en utväg att ropa. Jag tror. Hjälp min otro. Och så blir han hjälpt. Och så kan vi bli hjälpta. Igen och igen många gånger. Vad är nu vårt hopp i denna döende värld och för oss själva? Jo, vårt hopp är att Guds son fortsatt är i världen. Han går på våra vägar, han stiger in i våra hus. Han bankar på hjärtedörrar. Han ska ta hand om världens nöd, Satans makt och lärjungarnas maktlöshet. Och så sker det under fortfarande. Fortfarande förs människor som tillhör Satan över i Guds rike. Från Satans makt till Gud. Men vi skulle inte slå oss till ro med vår maktlöshet. Vi ska gå ut i vårt arbete tillsammans med Jesus och hopp i våra hjärtan. Och vårt arbete ska inte vara förgäves i Guds rike. Jag sa i onsdags att jag precis har läst en bok som handlar om de kristna i Mellanöstern. Är du kristen så ska du dö. Det är människor i Mellanöstern som berättar som har kommit till tro. Många har dött. Det är inte så att man nöjer sig med att döda dem. Man ska ju helst tortera dem ett tag innan. I Syrien har ju IS roat sig med att korsfästa de kristna. Det var en kvinna som skulle överlämna sig till Jesus. Men för att hon skulle veta premisserna så fick hon två frågor. Den första var: är du villig att lida för Jesus? Och den nästa var: är du villig att dö för Jesus? Svarar vi ja på de frågorna så får kanske livet en annan inriktning. Så ser vi till sist att Jesus fortsatte undervisning med sina lärjungar. Han överger dem inte. Han vandrade genom Galileen. Han ville inte att de skulle bli störda. Han ville ha tid att undervisa dem. Och så säger han igen att människosonen ska utlämnas i människors händer. De ska döda honom. Och efter 3 dagar ska han uppstå. Och det är precis som vanligt när Jesus talar om sin död och uppståndelse. Så förstår de ingenting vad han säger. Han talar så klart. Men det är så helt emot vad de har tänkt. Och så helt emot vad de vill. Men vi förstår också att det finns ett avstånd mellan lärjungarna och Jesus. De älskar Jesus och de följer Jesus. Men Jesus är inte bara en människa. Han är också sann Gud. De vågade inte fråga honom, står det. Ja, så förstod inte lärjungarna det allra centralaste i kristendomen. De förstod inte att Jesu uppgift var att vara en försonare. En ställföreträdare som skulle lida syndens straff för oss alla. De begriper så lite. Men en sak har de begripit. När Jesus frågade om när alla andra lämnar honom på vägen till Jerusalem,
vill ni också lämna mig? Så säger de, Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord. De hade inte något annat val. Till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord. Det visste de. Och det var nog för dem, kan vi säga, vid den tidpunkten. För det förde ju med sig att de följde Jesus. De övergav honom inte fast de inte förstod honom. Och när tiden var inne efter uppståndelsen, då förstod de. Då mindes de vad han har sagt. Och så sände han sin ande för att undervisa dem. För att leda dem till hela sanningen. Då ska de förstå. Vi ber. Ja, så tackar vi Herre. Att du är samma Herre idag som du var då. Du har samma makt. Du kan bota, du kan driva ut de onda andarna. Så ber vi Herre att du ska ge oss vishet, att du ska ge oss klarsyn. Att du ska visa oss vad vi behöver offra för någon Isak för dig. Vi ber att du ska leda också oss till hela sanningen Herre. Amen. Och vi sjunger psalm 79, vers 1-4. 7-9. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. I första Johannesbrevet 1, vers 8 står det. Om vi säger att vi inte har synd bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Det har vi hört många gånger och det är riktigt. Och vi vet ju verkligen att vi har synd. Vem kan tänka efter utan att påminna sig om att ha brutit mot Guds bud? Vi ska sätta Gud främst. Vi ska inte ljuga. Vi ska inte ha begär efter det som är någon annans. Vi kommer inte ifrån att vi har syndat och att vi syndar igen och igen. Vi syndar som vi säger i syndabekännelsen med tankar, ord och gärningar. Ibland är synden uppenbar för var och en, men många gånger är den dold för de flesta. Och ibland också för oss själva. Men den finns ju där ändå. Vi är inte bland dem som säger, jag har inte någon synd. Men har vi samma syn på synden som Gud har? Kanske borde vi korrigera vår tanke om synden. Främst då vår syn på vår egen synd. Våra egna förbrytelser mot Gud. Hur allvarlig är synden egentligen? I Romarbrevet 1:32 står det. Det står att Guds rättvisa dom över synden är döden. De som handlar så, de som syndar, de förtjänar döden. Här görs ingen skillnad på om synden är uppenbar eller dold. Om den är, så som vi tycker, liten eller om den är stor. Jag hörde en som skulle förklara vad synd var. Han sa att synd är att man missar målet. Man missar Guds mål med dig. Det mål som Gud har med dig. Det är det som är synd. Ja, det är ju sant att synden gör att du inte når det målet som Gud vill med dig och med ditt liv. Men det är ändå alldeles för lite att säga att synd är att missa målet. Synden är ju inte bara att vi inte riktigt lyckas med det goda. Synden är ju också, och synden är framförallt, något aktivt ont. Det är aktivt motstånd mot Gud och mot hans vilja. Det är vrede, det är hårda och vassa ord, det är egen bekvämlighet och egen vilja framför andras vilja. Och det är feghet och det är människofrukten. Är de sakerna ett misslyckat försök att vara god och följa Guds vilja? Nej, det är ju min egen vilja. Det är den gamla naturen som finns också hos en kristen. Det är den som kommer fram. Den kommer fram och trotsar Gud. Det är min egen natur som inte vill tjäna någon annan än mig själv. Guds rättvisa dom över synden är döden, hörde vi. Du som hör att man inte ska ha avgudar, sätter du ändå ditt hopp mera till något annat
än till Gud. Om jag bara har hälsa, om jag bara har god ekonomi eller om jag har något annat så ska jag nog klara mig. Är det att sätta allt hopp, all förtröstan till Gud? Och när begäret efter något annat och något mer och något bättre här i världen, när det tar mycket större plats än Gud i hjärtat, är det då att sätta Gud främst? Är inte det att ha avgudar? Hur ska vi få en mer biblisk syn på synden? Det kan ju vara en nöd för oss det också, att vi inte ser vår egen synd. Vi vet att vi har den, men det är ett så litet problem. Hur ska vi få en rätt syn på synden? Hur ska vi få en verklig insikt om hur allvarlig synden är? Ja, främst får vi det genom att läsa och höra vad Gud säger om synden. Vad han säger i sitt ord. Och vi skulle då inte snabbt gå förbi de ställena när vi kommer till dem. Tvärtom skulle vi stanna vid dem och tänka igenom dem. Guds rättvisa dom över synden är döden. Döden, den är syndens konsekvens. Gud, den kärleksfulla guden, han som är kärlek, han som har skapat dig till ett evigt liv i gemenskap med honom, han måste på grund av synden fälla en dödsdom över dig. Det är en av de saker som visar hur förfärlig synden är. Synden är uppror mot en kärleksfull skapare och herre, och den är ett förkastande av allt gott som han vill ge oss. Och synden bor i dig. Du har synd. Om vi säger att vi inte har synd, bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Men sanningen, den vill Gud uppenbara för oss. Han vill ge dig insikt om din synd. Och så vill han att dina protester och ursäkter för synden ska tystna. Och han vill att det ska bli en bekännelse istället. Och han vill göra det här genom sitt ord och genom sin ande som talar till dig om hans egen vilja. I första Korinterbrevet 11 står det om att äta och dricka vid Herrens måltid, vid nattvarden. Där står om hur Jesus sa: detta är min kropp som blir utgiven för er. Denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni äter och dricker av detta, gör det för att minnas mig. Och sen fortsätter Paulus: den som äter och dricker på ett ovärdigt sätt syndar därför mot Herrens kropp och blod. Var och en ska pröva sig själv och så äta av brödet och dricka av bägaren. Den som äter och dricker utan att urskilja Herrens kropp, han äter och dricker en dom över sig. Vi kommer aldrig till det stadiet att vi ser på synden med precis samma ögon som Gud gör, med samma vrede. Han är helig, det är inte vi. Men Gud undervisar oss. Och han pekar genom ordet på synden och säger: detta det är att bryta mot min vilja. Att handla så här, det är att bryta med syftet med skapelsen. Det är att handla tvärt emot syftet med ditt liv. Det är att göra uppror mot mig. Mot din herre och skapare. När Gud visar dig på det, så är det enda sättet som du ska handla på, det är att erkänna synden som synd. Och böja dig inför det som Gud säger. För om du inte vill inse, om du vill protestera mot hans dom, om du gör det så har du inte prövat dig själv inför Guds bud. Då har du satt något annat som rättesnöre för vad som är rätt och fel. Men för den som vill bekänna sin synd och den som erkänner Guds dom, att den är rätt och riktig, för den finns det i Jesu ord ett härligt evangelium. Detta är min kropp som blir utgiven för dig. Detta är mitt blod, utgjutet för många. För dig som är i behov av Jesus syndoffer, för dig är nattvarden öppen.
Den talar till dig om Guds lamm som bar din och all världens synd. Och den talar om Jesus, han som blev det offret som kunde köpa en syndare fri från skuld. Låt oss be och bekänna. Jag, fattig, syndig människa, i synd född och som varje dag på många sätt har brutit mot dig, bekänner av allt hjärta inför dig, helige och rättfärdiga Gud, kärleksrike Fader, att jag inte har älskat dig över allting och inte min nästa som mig själv. Mot dig och dina heliga bud har jag syndat med tankar, ord och gärningar och vet mig därför vara värd att förkastas från ditt ansikte om du skulle så döma mig som mina synder har förtjänat. Men nu har du, kära himmelske Fader, lovat att med mildhet och nåd ta emot alla botfärdiga syndare som omvänder sig till dig och i förtröstan på frälsarens Jesu Kristi förtjänst flyr till din faderliga barmhärtighet. Den vill du förlåta vad de än har brutit mot dig och aldrig mer tillräkna dem deras synder. På detta litar jag, arme syndare, och ber dig med förtrösten att du efter detta ditt löfte ska vara barmhärtig och nådig mot mig och förlåta mig alla mina synder, ditt heliga namn till pris och ära. Den allsmäktige, evige Gud förlåter oss alla våra synder efter sin stora, outgrundliga barmhärtighet. För frälsarens Jesu Kristi skull och giv oss nåd att bättra vårt levande och få med honom ett evigt liv. Amen. Låt oss be. Allsmäktige himmelske Fader, vi tackar dig för att du i den trösterika avlösningen har tillsagt oss våra synders förlåtelse. Vi ber dig, ge oss nåd att fast förtrösta på detta ditt ord och löfte. Bered oss genom din heliga ande att vi i sann botfärdighet och tro undfår din sons Jesu Kristi lekamens och blods sakrament. Och låt oss därigenom bli stärkta i kristlig kärlek och i det eviga livets hopp, tills du omsider förlänar oss en salig hädanfärd. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen.